då. Vi får vara. Tjena, det här är Olle Boström i banéret. Jag skiter i vad fan det här är för något. Så de säger att vi har inte den. Nej, Olle. Nej, vi också. Alltså, den som helst trökflytande. Olle in the action. Skiter du där för fan? Drick öl. Är seriös? Skicka in ett mejl där vi skiter. Alltså, Olle, du kommer spy. Men hörni. Allt ska in. Den som har klätt kort ikväll måste skicka till baneret. Ja. Eller Robert ska in. Ja, men alltså du. Det där är en kvartig olivolja. Det är fan nästan en halv.